Tja, då ska vi sätta igång och laga ärtsoppan. Av gröna ärtor, inte av den andra sorten som det brukar vara. Som jag för övrigt inte är så förtjust i. Det vi ska börja med att göra är att ta fram lite av ingredienserna. Löken kan ni fixa fram. Spring och hämta den om ni inte tagit fram den. Grönsaksbuljong kör vi också, en tärning. Frysta ärtor. Vi börjar inte ta fram dem. Jag har redan mätt och sånt. Jag var lite osäker på det. Så jag mätte. Tjuva lite där och mätte. Så jag hämta det. Så lägger jag in mina i frysen igen faktiskt. Så att det blir rättvist. Att det är samma. En skärbräda och en kniv. Detta blir inte så bra. Men vi kör på ändå. Jag känner att vi är inne i flowet nu. Skärbräda och lök och kniv. Så börjar man hacka löken i alla fall. Ska vi se om vi har det. Kör masterkniven idag. Vi går ner lite. Där. Oj, en mobil. En halv lök ska vi ha. Så jag börjar väl med att skära av den där. Som inte, oj, den här var inte så fräsch. Så, det blir lite bättre. En halv lök. Det är ju väldigt svårt att säga en halv lök i och med att alla lökar är olika. Men, och den här var ju inte så himla fräsch. Jag får ta, men vad tisan. Så jag får ta lite mer. Så. Då slänger vi resten. Slänger. Städa undan direkt så har man gjort det. Allt lika skönt. Så. Jag tror detta blir lagom. Kan vara svårt för er att veta hur mycket jag tar nu. Men ni får nästan bara känna på det. Alltså en halv lök. Liksom, man kan inte skriva i recept en halv lök. Vad är en halv lök? En lök kan vara så här, en lök kan vara så här. Vad är en normal storlek liksom? Nej, det funkar inte. Men vi kör så här. Jag tycker detta är lagom. Kanske lite mindre. Vi hackar den. Vi ser, jag är inte någon master på att hacka. Men så här brukar funka. Vi ska ändå vad heter det? Mixa detta sen. Så det blir nog bra. Jag skulle vilja vara så sjukt duktig på detta. Just nu är jag väldigt oduktig. Så. Det känns väldigt mycket. Jag tar bort lite. Så. Detta är också mycket. Fast det ska inte bli någon löksoppa. Men detta blir ju perfekt ju. Sen när vi har hackat löken så ska ni få ta fram ge mig 3 sekunder. Vi ska koka upp vatten med buljongtärningarna. Så ta fram en kastrull. Lite större. Ni vet de här. Lite större än de minsta. Kör på det. Vi ser om jag också kan ta fram det. Har hon inte det? Jo, här. Längst in. Självklart. En sån här typ. Det blir perfekt. Så har vi på en platta också. Så ska vi mäta upp lite vatten här i. Tja. Vi behöver 3,5 deciliter vatten. Så det ska ni mäta upp. Ta 15 deciliter mått och så kör vi lite vatten i kastrullen. 3,5 deciliter.
deciliter något här. Kan ni hänga med eller? Aj! Sätt på plattan så den blir varm. Aj. 2, 3 och en halv. Så, slår vi på den där. Jag sätter på den så går det lite snabbare. I och med att... Vet ni vad vi skulle gjort? Vi skulle koka ett vatten till vattenkokaren. Alla har inte vattenkokare så... Men ni som har det kan jag använda där. Jag har, men vi låter det vara. Det vi ska göra nu är koka upp vattnet. Sen så ska vi lägga i buljongtärningen så den löses upp där i. Efter det så ska vi lägga i de frysta ärtorna. Och de ska koka i 5 minuter. Då pausar jag nu denna. Och så får ni sätta timern på 5 minuter. Sen playar ni bara här igen så kör vi igen. Jag tror det blir enklast än att jag har på den här i 5 minuter. Det känns bara dumt. Ja. Sen ska de få koka, sen mixa och sen ska vi bara tillsätta grädde. Så det vi väntar på nu är att den här ska koka upp. Det känns som det kommer ta ett tag. Ska vi göra något för att underlätta? Nej. Vi kan röja lite. Vi slänger lite av den löken vi ska ha. Eller spara den om vi vill ha den till något annat. Det är inte så jättemycket att diska precis. Det blir så här när man inte har gjort. Jag har inte gjort detta förr. Första gången man gör det så blir det inte alltid som man tänkt sig. Men maten blir inte sämre för det. Så. Vi kan ta fram lite... Har ni sån här våg får ni gärna ta fram det. Och en stavmixer kan ni också ta fram så underlättar vi. Något att röra i grytan med. En plastslev tar jag fram. Nu börjar det ryka lite ur mitt vatten så att jag tar nu och stoppar ner buljongtärningen. En skulle vi där. Kan man lösas upp kanske. Jag brukar smula ner den för att gå snabbare. Jag hoppas att detta var gott. Vi fick det här på jobbet. En sån här soppa. Inte just detta receptet men ett annat recept. För den var så sjukt god. Jag tog nog 3 gånger om jag ska vara ärlig. Och det händer ju ofta att jag tar 3 gånger faktiskt. Men den var väldigt god. Och ordet ärtsoppa har jag inte så goda minnen från dagis faktiskt. Man satt där och blev tvingad i det. Nej usch. Till slut så hällde man det på golvet. Nej, det gjorde jag inte. Men i alla fall. Jag är inte så glad i det i alla fall. Vi går ner lite här igen. Det är på gång här faktiskt. Så, nu har mitt nästan löses. Det har liksom blivit med vattnet. Så hämta fram era ärtor så ska vi väga och mäta lite där. Det var ärligt så fuskade jag lite här innan. Jag tog min plastpåse och mina frysta ärtor. Och sen hade jag en köksvåg. Min kära syster hade en köksvåg. Som... Så jag gjorde bara... Och det var mycket så. Nu ska
ska den stå på 0 och så lägger jag den där. Så den blir 258, det är perfekt. Och hur mycket detta då är i vanligt mått ska vi ta reda på, så kan ni få det. Slipper ni väga och sånt. Nu kokar det bra där bak, det är perfekt. Det är 1/2 liter. Det låter ju väldigt mycket. När ska man lägga i löken? Ja, nu är det dags. Hänger ni med nu eller? Frysta ärtor. 5 deciliter. 1/2 liter frysta ärtor. Jag har lite is här i också för att de var lite så stått där länge. I med det här i. Allt. Hänger ni med? Och jag har lite slask också. Så. Och så i med löken också. Vi gör så här så blir det enklare. Slipper vi kladda så mycket. Och så tar vi löken också där i. Så, och så på med locket. Nu tänkte jag att vi skulle ha i en pressad vitlöksklyfta också. Så blir det en liten, vad är detta? Det blir en liten fin touch. Så ta fram vitlök om ni har det hemma. Det är ingen kris om ni inte har det. Jag vill inte stå böjd så här. Så här. Vitlök hämtar jag. Och så en vitlökspress. Det vore ju helt fantastiskt om ni hade det. Har ni inte det så kan vi bara hacka ihop lite vitlök. Det löser sig alltid. Men mycket bra. Oj, nu har jag glömt ta tiden på mina små ärtor. Men det kokar inte så det är lugnt. Tjenis, jag är inte med. Men det kokar inte än så det är lugnt. Nemas problemas. Då väntar vi lite till. Jag ska få ut en sån här vitlöksklyfta tänkte jag. De brukar inte vara så här hårda. Så. Sen har jag hört att man får behöva skala dem. Så jag vet inte. Oj. Hitta lite allt möjligt i sån här press. Oj. Jo men det går. Vi kör i en vitlöksklyfta. Så blir det lite god smak. Nu kokar det. Nu ska vi ställa 5 minuter. Oj. Ah. Vad är klockan nu då? Klockan är 23. Oj. Oops. Lite svärmare på det. Oj vad det kokar. Vi sänker den lite. Så. Nu är det 5 minuter som det ska koka. Så stänger ni av. Vi stänger nu av så kör vi en... ses vi lite senare. Om 4 minuter ungefär, det har gått en stund. Men... hej igen. Nu har det faktiskt gått 5 minuter i min värld. Och det vi ska göra då är att mixa soppan och tillsätta grädde.
Och sen ska det få koka upp. Och sen så ska vi bara tänka och krydda lite, va? Salt och peppar och då ser vi vad som behövs. Så vi tar av den. Kan stänga av plattan tror jag. Och så tar fram ett grytunderlägg. Ställer vi den här. Jag kanske skulle förberett det under mina 5 minuter, men det gjorde jag inte. Tar av soppan, ställer den. Det luktar faktiskt sådär alltså. Mixa eluttag. Alltså jag får nog gå iväg och mixa. Men mixa ner soppa. Jag trodde jag hade eluttag i handen, skett sig. Vi ses. Jag tror den är helt slät nu. Så vi tar bort den här till. Skölj av den här direkt så har vi gjort det. Så. Vi har 7 tallig färg. Alltså det kan inte hjälpa som det är lite. Det gör väl ingenting. Så. Nu ska vi ta i grädden så hämta den. Och hur mycket grädde ska vi nu ha då? Det ska vi se. Vi behöver 1 deciliter, 1/4 deciliter. Hämta en sax. Sax och deciliter mått. Sax. Oj! Vad händer nu? Ah, shit. Det blev... Oj. Nu blir lampan överhettad. Vi vill köra utan lampa. Sånt som händer. Men deciliter mått och sax. Där var saxen. Va? Den kan inte bara... Herregud. Kör vi först... Oj, vill ni se eller? Kör först 1 deciliter. Sen 1/4. Det var så mycket. Så sätter vi på den på plattan igen. Det var tråkigt. Oj, stod den på 6:an. Här hade vi glömt av att stänga plattan. Nu hade det stått på 6:an istället för 0:an. Det är gött. Nu börjar den koka snabbt. Nu ska detta bara koka upp. Sen så ska vi smaka av och sen... Kul att se min mage. Sen ska vi bara smaka av. Sen ska vi se om det behövs lite salt och peppar, vilket jag tror. Ja. Ta fram lite salt och peppar och en matsked så ska vi se. Så min lampa, det var ju inte så himla kul. Den blir överhettad på typ 5 sekunder. Salt och peppar.
Det gör det möjligt att peppra utan att ens tveka. Annars kommer det inte smaka någonting. Lite salt alltså. Lite salt efter, oj. Kul vinkel. Lite peppar, lite salt. Herregud. Den är på kokomma här. Ska vi smaka av den och hoppas jag innerligt att den är sjukt god. Nu är den jättevarm. Snälla. Oj. Det var den faktiskt. Smaka lite igen. Jag tyckte faktiskt den var god. Lite mer peppar faktiskt i. Svartpeppar tar i då. Nu, det var lite svårt att mixa i grytan. Så det blev lite klumpar. Jag kände att man vill ju ha den här soppan helslät. Så om det är lättare att mixa typ i en bringaktig sak så häll i soppan där. Och gör det gärna i vasken. Och sen mixa och sen häll tillbaka den. För att det där, de klumparna, det passar inte i soppan. Jag hoppas ni är nöjda. Vill ni se resultatet eller? Ni ser själva, men så här. Skjut väldigt fin färg. Häll upp det i en vit tallrik så blir det hur bra som helst. Och så ett bröd till. Jag hoppas det blir lika gott hemma hos er som hos mig. Ha det bra så ses vi nästa gång. Tja!